Jag har Ulf Renlund från Försvarsmuseum Boden som ska prata om Operation Draken. Och sen har vi Annika Wern och Karin Johansson från Uppsala universitet som kommer att prata om hybrida museiupplevelser och ett projekt som heter GIFT. Men jag tänkte börja. Jag heter Oskar Engberg, kommer från Riksantikvarieämbetet. Jag jobbar på något som heter Utställningsverkstan på Riksantikvarieämbetet. Och där är vi fyra personer som med hjälp av teknik hjälper museer att utveckla nya tillämpningar och liknande. Så där. Från det fysiska till mer digitalt. Vi bygger och jobbar på det viset, hittar samarbetsprojekt. Vi jobbar även internt på Riksantikvarieämbetet med att följa ny teknik. Till exempel immersiva tekniken, immersiva medier. Och det har ju blivit som ett buzzword det senaste året, kan man säga. Det har ju, inom forskarvärlden så har det ju förekommit längre, men fler och fler börjar användas av det. Och det kommer ju från engelskan och det handlar ju om att känna sig nedsänkt eller omsluten av någonting. En upplevelse på något vis. Och det är inte något nytt begrepp inom museivärlden. Det har vi försökt med utställningar i massvis med år. Men ja, begreppet börjar ju i varje fall landa, känns det som nu. Och varför behövs det då ett begrepp? Jo, jag tycker det kan vara bra för att annars talar man väldigt mycket kring tekniken och det är innehållet det handlar om. Tekniken, VR, AR och liknande, det är ju bara verktygen för att nå immersiviteten. Så jag tänkte börja med att berätta om lite olika nationella projekt och sådär. Vi kommer få höra om ett fler projekt sen. Senare också i Enter Mölndal till exempel. Och så ska jag berätta om det här nätverket för immersiva medier som vi startade här i vintras på förfrågan från några olika parter. Det var så att det var en träff i Gävle för Länsmuseet Gävleborg har gjort en satsning på VR. Och då ville man att Riksantikvarieämbetet skulle underlätta för att starta ett sånt här nätverk. Så det gjorde vi i början av februari på Gamla Uppsala museum. Ni ser en bild därifrån i mitten och till höger. Och träff nummer två kommer att vara den 16 september. Och då sker det på Visualiseringscenter C i själva domen där. Och det är då Science Park, Norrköping Science Park som kommer att stå som värd. Så ni är mycket välkomna att anmäla er dit och det är kostnadsfritt. Sådär. Men, den här nätverket finns även som en Facebookgrupp. Kallas för immersiva medier där, så sök på det eller gå in via adressen som ni ser här längst ner i rutan. Helt öppet och dela information, att ta del av informationen. Man måste dock anmäla sig för att ibland så blir det konstigt med delningar av inlägg och sånt där annars. Men välkomna att gå med där. Som jag sa, immersiva upplevelser är inte något nytt utan har ju funnits långt tillbaka i historien. Till exempel så hade man hittade i en grav i Egypten ett sånt där planetarium i taket. Och nu var 15 år, 100 år innan Kristus, vad jag vet. Och här är ett annat sånt. Det här är världens äldsta fungerande planetarium från Holland. Det är från slutet av 1700-talet. Här var en från Leicester Square i London. En sån här panoramaupplevelse. Som från 1700-talet om jag inte minns fel. Här var ett besök jag gjorde i somras när jag var ute och åkte med min familj. Hamnade vi på ett friluftsmuseum i Tyskland. Och där hade de då en sån här gammal svartvit panoramabild uppspänd längs väggarna. Och sen så satt en träbänk och en stång som min dotter snurrade när min sambo satt och tittade runt på det där. Så tekniken har funnits ett tag, det är bara att uttrycket har ändrats i verktygen. Och den här kanske en del kommer ihåg som åkte runt på så här olika marknader. Cinema 180 som var väl en föregångare till Cosmonova och liknande. Man såg så här berg- och dalbanefilmer och höll på att ramla omkull i gruset. Kom 79 och höll väl på i decennium eller något sånt där, tror jag. Så, det var lite om bakgrunden. Nu tänkte jag kolla på en liten interaktiv karta jag gjorde. Just med nationella och internationella projekt. Och jag har inte alls med alla utan jag har tagit med en del. Men det som är, när man tittar på den här bilden så tycker jag det blir intressant. För man ser att den här typen av teknik skulle man ju lätt kunna tro att den blir centrerad i storstäder bara. Men det finns från norr till söder.
finns det projekt som har jobbat med det här. Vi kommer ju få höra Ulf berätta om Operation Draken här uppe i Boden. Samurai heter väl produktionsbolaget som jobbade med det, va? Och de har även gjort den här Anno 1500 VR i Luleå. Går vi ner till Umeå sen, då har vi något som heter Wisdom-projektet, och det som ska vara då i Umevatoriet. De håller på att bygga nytt där, någonting som jag tror ska heta Curiosum. Det här Wisdom-projektet, det kommer ju vara på 5 platser runt om i landet. Det är Umeå, det är Visualiseringscenter i Norrköping, Tekniska museet i Stockholm, Malmö museer och Universum i Göteborg. Alla de ska byggas som såna här digitala domer. Och det har gjorts med hjälp av bidrag från privata stiftelser och privata företag och liknande. Och Norrköping, Visualiseringscenter i Norrköping, har fått uppdraget att producera material som ska visas i de här olika domerna. Så det här är ett liksom otroligt mycket pengar i det här projektet, så det ska bli jättespännande att följa vart det når och vad som händer med det här. Och här handlar ju fokus, som jag har förstått, med att man vill lyfta vetenskapen och liksom få fler intresserade av naturvetenskap och söka sig till de typen av yrken. Vi kan gå närmare här, så ser vi i Gävle, Länsmuseet Gävleborg. De har gjort det första liksom VR-rummet som är specifikt för VR i Sverige. Och första innehållet de har där, det är från en hälsingegård som ligger rätt långt ifrån allting. Och hälsingegården blev ju världsarv för ett par år sedan. Då har man via fotogrammetri skannat hela det här rummet, det här köket har man börjat med, och gjort en VR-upplevelse av det. Jag har en liten film här från... Välkommen till en VR-upplevelse utöver det vanliga. Tanken är att det ska vara ett helt fristående rum. Det ska inte behövas någon pedagogledning, utan det ska gå av sig själv mer eller mindre. Det ska vara inbjudande för det du nu kommer alla att åldrar uppleva att prova. Är en virtuell miljö inifrån världsarvsgården bortom Åa, som byggdes på 1700-talet ska kunna imponera på yngre genom att ha den här typen av teknik. Det funkar inte riktigt den så. Sista de har som bodde här var all den här tekniken i sina telefoner och liknande. På gården fram till sin död. Man har märkt mycket att det når fram till äldre generationer. När du är redo att besöka världsarvsgården, går du genom draperierna, tar på dig VR-hjälmen, trycker på knappen och fattar kontrollen. Så... kan gå vidare till Uppsala. Och gamla Uppsala har ju två olika upplevelser som bygger på samma innehåll. Dels är det då AR-applikationen där man får låna en iPad och gå runt i miljöerna kring och se hur det kan ha sett ut en gång i tiden. Sen har man även en VR-variant av det här där man via headset kan gå runt och undersöka miljöerna. Och man använder det här pedagogiskt väldigt mycket också, där man sätter upp en skolklass i den här gradängen som de har där, och sen så visar pedagogerna via bara med en dator och via Unity och den här spelmotorn visar runt i miljöerna. Det blir ju inte en VR-upplevelse, men man använder samma teknikgrunder. Det har varit väldigt lyckat i Uppsala. De har fått väldigt mycket nya besökare där, så de är väldigt nöjda med den installationen där. Nu ska vi se. Tekniska hade vi Wisdom, som sagt. Man har även precis gjort en 360-installation med video i det som kallas gruvan, när man går ner i gruvan där. Och då kan man se, vad jag förstått, filmer från gruvan uppe i Kiruna. Man åker ner där. Det här är ett projekt som inte finns än. Vi håller på med det tillsammans med Historiska museet. De bygger en ny vikingautställning som ska ha premiär i maj 2020. Vi kommer att hjälpa dem att ta fram som ett immersivt rum där man ska kunna gå in och sätta sig och interagera kollektivt med det som visas, projiceras på väggarna och sådär. Den här utställningen i övrigt kommer att vara väldigt faktabaserat, men när man kommer in i det här rummet är det med tanken att känslan ska attrahera känslorna hos besökarna. Och kanske bygga på asa, myter och liknande. Sådär.
vi får se var det landar någonstans, men vi är inte riktigt där än. Ska vi se. Landar vi på Gotland så har vi till exempel på Bergman Center. Där gjorde man förra året en videoproduktion där man kunde besöka Bergmans hem via 360 VR-upplevelser. Det är så att det är väldigt fåtal som har chansen att besöka Bergmans hem. Då, för det används ju som såna artist in residence-boende där. Och de kommer även förmodligen att göra en applikation där man ska kunna ta del av Bergmans stora videobibliotek som man hade där innan. Man kan ju tro att det bara ska vara konstfilmer där, men det finns ju allt från typ Rambo och liknande där som, i hyllorna. Går vi vidare ner till Öland så har vi Sambiborg och där har ju Rise Interactive. Är det Norrköping som har varit inblandad där? Visualiseringscenter, ja. Där man har gjort en VR-upplevelse av hur livet kunde te sig där under det här slaget som var när så många människor blev dödade på den platsen. Vi har en utställning som jag tror pågår just nu, en konstutställning på Borås konstmuseum med en 360-videoupplevelse. Och sen har vi då, här är väl också Rise Interactive som ligger bakom, bronsålderskikaren vid rastplatsen vid Skräddö. Där man kan då titta runt i miljöerna och få information omkring det som är runt omkring där. Sen har vi i Göteborg, förutom Enter Mölndal som vi kommer få höra mer om. Sen så har vi Lindholmen, alltså varvsverksamheten i Göteborg som har gjort en VR-satsning kring det. Den här presentationen ska jag kunna dela sen om ni vill. Så där kommer vi att lägga in fler och fler grejer efterhand också. Men det var lite av det som, ja just det, här har vi också en mer projektionslösning som precis kommer att ha premiär på Kalmar slott. Det är en vandringsutställning från ett franskt bolag som tror jag heter Grand någonting. En Van Gogh-utställning, Alive, där man då jobbar med gigantiska projektioner och skapar immersivitet på det viset. Och det här har ju blivit väldigt populärt, till exempel med Atelier de Lumière, det digitala museet i Paris. De har också en Van Gogh-utställning just nu. Så det om vi går ifrån det nationella perspektivet och går över till det internationella så kan man ju lyfta några exempel här, tänkte jag. Bland annat har vi då just Atelier de Lumière som alltså är en sån omslutande projektionsupplevelse. Och där kan man ju gå omkring i grupp och prata med varandra eller sitta ner och bara ta in hela allt som händer runt omkring. Och det blir ju någonting annat än en VR-upplevelse med headset där man blir helt innesluten i sin egen värld. Vi har också en riktigt bra VR-upplevelse där man har jobbat med fotogrammetri på Musée du Montmartre. Där man har återskapat en atelier, en konstnär som heter Maurice Utriot. Med hjälp av fotogrammetriskanning. Där man kan gå in i konstnärens ateljé och uppleva hur den ser ut och känns. Hoppar vi från Frankrike så är det ju museernas Mecca Europa, är väl mycket i London. Och där kan man hitta motsvarande upplevelse fast med Modiglianis ateljé och då på Tate Modern i London. Då får man gå dit till museet och besöka den, till skillnad mot för den här från Musée de Montmartre som man kan ladda hem till sin egen VR-utrustning och testa. Men som jag har förstått det så ungefär motsvarande upplevelsemässigt. Man har även det här
som är David Attenborough, som man har fångat via så kallad volumetrisk video. Man har spelat in honom som är gigantiskt många kameror. Det finns på ett par platser i världen. Det är Microsoft som har startat den här typen av studios. Väldigt dyrt att skapa innehåll till, men du får alltså en upplevelse av att David Attenborough sitter och pratar med dig. Du kan gå runt honom och uppleva honom från alla håll. Så där. Kan se. Hold the World is an interactive virtual reality experience. Welcome to London's Natural History Hello. Museum. In these drawers today, there is a special selection of objects ready for you to explore. Thank you very much. Ah, there we are. Wow. Whoa. That is amazing. Jag är osäker på om den går att ladda ner eller det, men jag tror att jag ska kunna gå och få ner den där. Sen kan man hoppa vidare till Egypten och egyptologin. Och då finns det en... Där har man gjort en VR-upplevelse av Nefertaris grav. Och det som är intressant med den, det är att man har gjort det till en social VR-upplevelse. Så att du kan boka en guidning. Jag vet inte om själva projektet är över nu, men du har kunnat boka en guidning av en egyptolog som via en avatar i realtid guidar dig i VR-upplevelsen. Today I'm going to take a group through a virtual tour of Queen Nefertari's tomb in high fidelity VR. And I'm down in LA, but all of these folks are out in other parts of California, around the country and even around the world. So we are all going to meet in this virtual environment. Det är väl här någonstans framtiden för VR-upplevelser hamnar. Och göra någonting som inte blir helt individuellt utan mer kollektivt. As we pass through this corridor, we're kind of entering as a gateway into the world. VR offers a new way of learning. Så. Tänkte även passa på att lyfta en annan typ av immersiv upplevelse här från hängde det sina? Från efter man har jagat bort ISIS, så har man då hittat plundrade gravgångar och gångar under marken. Och då har BBC gjort som en 3D-modell som man kan navigera sig fram i och få mer information kring det. Och det blir en webbupplevelse, det är inte en VR-upplevelse, men det blir ändå en slags immersiv variant. Och om vi hoppar tillbaks till London, glömde jag visa en sak där, så har vi The Lost Palace, en audioguides-upplevelse. Vi ser om den... Där ja. Där man skapade en dramatiserad audioguide-upplevelse med så här spatialt ljud, så att beroende på om man rör sig så kan man uppleva att ljudet kommer från olika håll, och det skapar en ljudmässig immersion. Så där, den ska vara väldigt uppskattad också. Om man då tar det här som Atelier de Lumière med de omslutande projektionerna, så finns det en grupp som är världsledande på det, och det är Team Lab från Japan. Och det är en grupp med 500 konstnärer och forskare som har gått samman, och de skapar olika upplevelser som är med betoning på immersivitet och för massan, liksom, för det kollektiva. Till exempel så gjorde de en premiärutställning på Amos Rex i Helsingfors här, som sträckte sig från september till januari. Vi var där sista dagen och fick väl köa i minus 10 grader i en halvtimme eller så. Och så hade det varit sen premiären. De hade förväntat sig 75 000 besökare. Det kom 600 000. Så det är en väldigt populär grej just nu. Det kan man ju helt klart säga. Här är det som vatten som rinner uppåt. Och här en annan, det var en massa vågor som rörde sig. Det var trevligt att bara slå sig ner. Här har man en annan typ av immersiv upplevelse som bara bygger på att man hängt upp ett stort antal lampor i rummet som förändras sig beroende på hur det rör dig i rummet. De har haft väldigt mycket utställningar i Asien.
men har även på senare tid haft en del i Europa. Så, nu ska jag bara hoppa över till USA innan vi går vidare till Ulf. Och där är det så att det finns ett konstnärskollektiv och grupp som heter Meow Wolf, som också jobbar mycket med immersivitet, och de har exploderat. De har gjort en upplevelse i Santa Fe och nu håller de på att öppna i Las Vegas och i Denver, så vad jag vet. Welcome to Meow Wolf. Bienvenidos. It's nice to have you. I've never seen anything like this before, ever. De är ju maybe in dreams. Otroligt uppskattade av publiken, och de har väl blivit lite kritiserade av konstvärlden en del för att det ska vara så för mycket av upplevelser. A million different dimensions in one building is like a Salvador Dali painting, like a really trippy video game in real life. Det var väl en liten inblick, tänkte jag, så nu ska vi hoppa vidare i programmet. Och välkommen upp, Ulf Renlund från Försvarsmuseum Boden. Så. Jag heter alltså Ulf Renlund och är museichef på Försvarsmuseet i Boden. Jag vill passa på att be om ursäkt ifall jag har en långdragen hosta, som rätt värre så kanske jag hostar till oss, så hinner jag inte täcka micken så att ni inte blir överraskade. Jag ska berätta om vår mest framgångsrika satsning, tekniksatsning, vår VR-upplevelse Operation Draken. Idén till detta väcktes 2016 i samband med att jag började på museet. Mina kollegor och jag började kika efter ny teknik, och vi fastnade ganska snabbt för VR-tekniken och de möjligheter som den erbjuder. Sen var ju då frågan, vad skulle vi berätta med hjälp av den här nya tekniken? Vad ur Bodens rika försvarshistoria skulle vi lyfta fram? Och i början så bollade vi massa olika idéer, en del ganska vilda. Som till exempel att sitta i ett skyddsrum och vara med om ett atombombsanfall. Men sedan såg vi en bild som vi fastnade för. Och det var en bild av Bodens ballonghall. Ballonghallen, det är en unik byggnad. Det är den enda byggnaden av detta slag som finns kvar i Sverige. Den är byggnad som finns förklarad. Det finns bara en till i Europa. Och den här ballonghallen, den användes under 1910-talet fram till 1920-talet. Och var en förvaring av en färdigupplåst spaningsballong. Den användes främst till spaning, men också vid skjutövningar där man snabbt kunde ge feedback om skottets riktning och längd. Undra hur det var att åka upp i en sån där ballong och spana efter fiender 400 meter upp i luften. Ja, vi kan ju inte resa i tiden och uppleva plats, men vi kan komma ganska nära genom VR-teknikens hjälp. Så vi ska visa en film, eller jag ska visa en film. Så ska ni få se hur detta kan funka. Den är cirka 3 minuter lång. Vi ville hitta någonting som var unikt för Boden, men också för Sverige. Någonting som inte går att uppleva längre idag. Ja, då kom vi på att det finns ju den här gamla ballonghallen utanför Boden, som är, det är den enda byggnaden som finns kvar i Sverige. Det finns 2 i Europa. Då kom vi på tanken, tänk om man kunde göra en VR-upplevelse där man får kliva in i en spaningsballong som är fäst med vajer, följa med 400 meter upp i luften för 100 år sedan. Boden hade ett ballongkompani som var verksam under ett 15 års tid innan flygplanen tog över helt. Så att det här är ju dels en unik företeelse, just de här ballongsoldaterna, men också den här otroligt vackra, gigantiska hallen där man förvarade en färdigupplåst ballong för att snabbt kunna stiga upp, spana eller för ordergivning när de sköt från de här olika fortet.
När man tar på sig glasögonen, det första man ser då, det är den här ballongsoldaten som välkomnar besökaren. Löjtnant Nilsson, ballongkompaniet här i Boden. Så det är ni som ska följa med idag. Och efter ett par sekunder så känner man hur den lättar. Och en ytterligare tillägg i den här upplevelsen, det är att man sitter i en stol som är motoriserad. Så den rör sig i takt med hur ballongen svävar upp i luften. Vi invigde ju den här Operation Draken den 1 juli sommaren 2017. Och de första sommarveckorna där så var det fullbelagt. Så att nu i år, eller 2017, så ökade vi med 10 000 besökare. Och i år 2018 så kommer vi landa på någon liknande siffra, runt 20-23 000 besökare. Operation Draken för mig är en unik upplevelse som bara går att uppleva på Försvarsmuseum Boden än så länge. Ja, det här, den här ballongen som fanns, den var ju faktiskt tysktillverkad. Och en intressant anekdot är att i Tyskland så fick ballongsoldaterna alltid ha med sig fallskärm, men inte de svenska. Produkten blev alltså en upplevelse där man som besökare förflyttas 100 år bakåt i tiden. Man befinner sig i en ballongkoj tillsammans med en ballongsoldat, ja, de heter faktiskt så, som berättar vad som händer. Ballongen lyfter sakta 400 meter upp i luften, och väl uppe får man vara med om en övningsskjutning för från Degerbergsfortet, ett av de fem forten i Bodens fästning. Och så hör man en dialog mellan ballongsoldaten och befälhavaren på Degerbergsfortet. Under upplevelsen så får man vara med om några överraskningar och allt avslutas med en cliffhanger. Och hela upplevelsen tar cirka 5 minuter. Det här var ju en produkt som var tvungen att upphandlas för ett kommunalt museum. Man måste följa upphandlingslagen. Och det blev företaget Samurai som blev den producent som kunde leverera det vi sökte efter. En produkt som skulle levereras från ax till limpa. Från research till installation. Och det var främst med tanke på att vi är ju bara 4 personer på museet. Så vi behövde all hjälp vi kunde få. Vi bistod så mycket vi kunde i researcharbetet och plockade fram relevant litteratur och kontakter vi visste om. Och Operation Draken, som ni hörde i filmen, den invigdes 1 juli 2017. Vad kostade detta? Den totala kostnaden blev 650 000. Och det täcktes dels med en egen finansiering på runt 400 000 med investeringsmedel. Samt projektbidrag från SFHM, SMHA, tack Magnus, på drygt 230 000. Men en av de viktigaste förutsättningarna var ju också att vi fick lov att använda investeringsmedel till detta. Så att både Bodens kommunalråd och Bodens kommunchef gav sitt godkännande. Och det är vi glada för. Jag tänkte också berätta några av de lärdomar och erfarenheter vi har fått av projektet. Vi hade ju många idéer om hur slutprodukten skulle se ut. Men tekniken innebar att vi var bland annat att ha ett separat rum. Det hade vi inte planerat för i början. Så det tänker vi är ju väldigt viktigt att kolla upp teknikens begränsningar innan man kör igång. Hur stor yta den kräver och så vidare. Det sparar mycket pengar, tid och tankekraft. Det är en personbaserad upplevelse
som bara kan upplevas en och en. Och med det i åtanke så ville vi komma bort ifrån köbildning och väntetid. Och därför införde vi redan från starten att man köper en tid, ett klockslag. Och det betyder att besökaren kan i lugn och ro upptäcka resten av museet i väntan på att sin tid ska komma. Vi har varit jättenöjda med hur tekniken har funkat. Det enda vi har gjort under drygt 20 månader det är att uppdatera en drivrutin i datorn. Vi har varit jättenoga med att all teknikhantering ska skötas av museets personal. Så det är ju personkrävande. Och det är ju också en nackdel om man ser det så. Å andra sidan så håller tekniken längre. Under lågsäsong, vår, vinter, försommar så marknadsför vi och kör stenhårt upplevelsen på större arrangemang. Till exempel skollov, julmarknad, nationaldagen. Och vid andra besök så får de som vill höra av sig till oss och boka en tid. Men under sommaren då det är högsäsong så har vi öppet den från öppning till stängning. Den här VR-upplevelsen, Operation Draken, den har bidragit med mycket, mycket positivt för museet. Vi har bland annat fått ökade besökssiffror, ökade intäkter. Och som ni hörde så slog vi faktiskt besöksrekord 2017 med 23 000 besökare. Och VR-upplevelsen var en stark bidragande orsak till det. Det är också en styrka i marknadsföring mot ovana museibesökare. Och till exempel så har norska gäster börjat i högre grad besöka museet. Om vi säger som så att vår försvarshistoria jämfört med Norges andra världskrigs historia skiljer sig lite grann. Så att jag tror att våra norska gäster tycker nog att den är lite blaha blaha. Men om vi kan locka dem med en teknik som de kanske inte själva har så tror jag de kan uppleva någonting också. Besökare säger att museet känns modernt och vi får ofta höra att VR-upplevelsen är en häftig grej. Wow, vilken häftig upplevelse. Men framförallt så har vi kunnat visa på att visa hur en del av vårt kulturarv går att göra levande igen. Och att vi har ökat intresset för kulturarv i allmänhet men också ballonghallen i synnerhet. Sist men inte minst, höjdrädda personer kan utmana sig själv och uppleva något som de kanske inte skulle ha tänkt på tidigare. Och det jag vill inspirera till genom att berätta om detta det är att våga prova något nytt. De erfarenheter man får av att dyka ner i okända vatten eller som i vårt fall flyga högt i skyn går inte att få om man alltid gör som man tidigare gjort. Tack för att ni har lyssnat. Vi kommer från Uppsala universitet och vi är här därför att vi forskar en del om hybrida och immersiva museiupplevelser. Och jag är professor i människa-datorinteraktion och Karin är massor med saker, men bland annat en helt fantastisk live-pedagog. Ja, upplevelsedesigner och pedagog. Mest. Ja. Och du som är superforskaren. Ja, alltså jag har en bakgrund från att ha tittat väldigt mycket på lek och spel i den verkliga världen. Så att vi har tittat på det som kallas för ubika spel sedan början av 2000-talet. Så där har jag stor erfarenhet. Jag var nästan med uppfann Pokémon Go. I alla fall det som blev Pokémon Go sen. Ja, alltså nu ska vi se. Pokémon Go byggde på Ingress som snodde alla sina spelidéer från Shadow Cities som designades av en kille som jobbade i mitt projekt. Precis. There we go.
Och vi ska då prata lite grann om det här med immersiva upplevelser och hybridupplevelser och teknik på museer. Ja. Och då har vi flera olika, men först lite grann, så vad är en immersiv upplevelse? Och du var ju inne på det här jättebra och pratade om det, Oskar, att den behöver ju inte vara teknikförstärkt. Den kan vara det, men den måste inte vara det. Jag själv, jag har jobbat på Jamtli också som aktör. Ja, vi vet. Vi visar inte våra bilder. Vi bara har dem som anteckningar. Yes. Så när jag var liten så var jag på Jamtli och satt i den här skogshuggarkojan. Jag var här varje år för vi har släkten här uppifrån. Och så satt man där i den här skogshuggarkojan och fick äta en sån här kolbulle och prata med den här skogshuggaren om hur det var. Och det var ju så himla stark, och jag tror att det har format väldigt mycket vart jag hamnade sen i livet. Det var ju också en immersiv upplevelse. Men nu ska vi prata om teknikförstärkta immersiva upplevelser. Och då gör vi det med utgångspunkt från två projekt som vi är med i just nu. Det ena är ett projekt som heter GIFT. Och GIFT är ett projekt om hybrida museiupplevelser. Det är ett EU-projekt inne på sitt tredje år. Vi har jobbat med företag i Serbien och i Storbritannien. Och forskare i Storbritannien, Danmark och Sverige. Och en förfärlig massa museer. Några där vi har varit inne och jobbat själva och försökt designa något för museet i projektet. Men vi har också ett stort nätverk av museer där projektet helt enkelt har varit en motor i deras digitaliseringsprocesser. Så att det har varit en process med flera workshoppar där folk från de olika museerna har samlats och delat erfarenheter, gjort planer, kommit med feedback, funderat på vad går vi vidare och så där. Så att en av de sakerna som museet har lärt sig väldigt, eller projektet har lärt sig väldigt mycket om, är vad är en fungerande digitaliseringsprocess i ett museum? Det är någonting som vi skulle vilja göra om här faktiskt i Sverige och göra någon liknande process runt det här med immersiva museiupplevelser och se var vi hamnar. Mm. Och vi jobbar då med, av vår avdelning heter de människa, dator, interaktion, så att vi jobbar just med det här mötet, alltså där människorna och tekniken möts, men mycket fokus på hur människorna uppfattar den här tekniken eller hur människorna interagerar med tekniken och inte de faktiska tekniklösningarna. Och sen är vi designforskare. Så vi är inte de som bara går ut och studerar. Även om vi gör en förfärlig massa studier så är vi också inne i designprocesser och försöker titta på designvillkor och hur man engagerar deltagare på olika sätt då i de här processerna. Så vi bygger nya utställningar och appar tillsammans med museer och andra aktörer. Och sen så går vi ut och tittar på dem, och vi tittar på dem väldigt noga. Vi filmar ganska ofta. Och då är det så här, vad är då en bra immersiv upplevelse? Det är ju väldigt svårt att svara på rak arm. Så, men det finns några saker som är centrala som jag sett, så när lyckas det, när lyckas det inte? För det är också så, nu fick vi jättefint positivt exempel här från Ulf, när det är så här, wow. Men det kan ju också vara så att man gör en jättedyr investering i en teknik och sen så blir det ganska pannkaka av det, för att det flyger inte. Nu, eran flyger väldigt bokstavligt talat, det är fantastiskt bra. Men det kan ju också vara så att, och då är det så här, var ligger skillnaden? När funkar det? Och när funkar det mindre? Va? Och några sådana saker då är att det första är att det utgår från besökaren och från upplevelsen och inte tekniken i sig. Inte bara att vi ska ha en VR-upplevelse till vilket pris som helst, utan ganska fort måste man komma in i så här, varför ska vi ha det? Vad ska den berätta? Vad kan den här tekniken göra för besökarna, för upplevelsen? Och som ni var inne på ganska snabbt, så här, vad är det för historia man vill berätta? Eller vad är det man vill förmedla? Och vad är det för besökare man vill nå? Ja. Och hur ser besökgrupperna ut? En sån där, du pratade om att det här var en enskild personsupplevelse, och då måste man utforma det sättet som den integreras i hela museet efter det villkoret. Liksom. Så, det, och så där är det nästan alltid, att man måste tänka på, okej, okay, ska vi dela ut läsplattor här? Hur ska vi hantera den situationen att vi ska ha en massa utlåningsbara läsplattor? Så det här kommer också in hela tiden. Och det, sen är det är liksom det ena. Så fokusera på vad är det man vill, vad ska det skapa för typ av interaktion. Sen är det så att
Det är jätteviktigt att det ska komplettera och inte ersätta. Oh, det är mycket billigare. Istället för en guide så har vi en app. Eller någon sorts immersiv tjosan som man har för att, så att säga, spara på någonting. Och då blir det ofta ganska platt. Därför att, som vi hörde här tidigare också, det är ju ganska personalkrävande. Och det är med att prata Gamla Uppsala museum också om. Så det är fantastiskt. Det lockar nya besökare, det lockar fler besökare. Men det kräver också resurser. Och det räcker inte att bara implementera. För då får man en kraschad out of order screen ganska fort, utan det behöver också driftas, det behöver skötas, det behövs personal, så att man ska bygga det som ett komplement för att berätta någonting mer än det man brukar berätta, att göra någonting utöver det man brukar göra eller någonting som förstärker något man gör och inte ett sätt att kunna ersätta eller plocka bort någonting annat. Och det är därför som vi i GIF-projektet också väldigt noga med att prata om hybrida upplevelser, för vi är ute efter den där kopplingen mellan museet och tekniken och se hur de kan koppla ihop sig så att inte folk bara går att titta på en skärm och glömmer bort miljön eller objekten. Om man nu till exempel flyger då ballong och sen är i ballonghallen så får man en helt annan förståelse för vad det här stora tomma rummet egentligen liksom betyder. Eller och likadant i Gamla Uppsala, om du då får den här VR-upplevelsen och sen går runt bland högarna, då ger det en helt annan känsla när jag är där. Så. Och den här emotionella kopplingen. Och sen har vi den, och den är svår. Och där är det mycket som händer just nu, att det ska vara interpersonellt och inte utestängande eller isolerande. Och det där är en svår utmaning med till exempel VR, som ju är väldigt inneslutande. Vi såg det exemplet med en nefertarisk grav till exempel, att man kan göra det som sociala upplevelser på olika sätt. Men också att man bygger då kanske en kortare upplevelse som man sen kan prata om och diskutera, en kort 5 minuters upplevelse eller så, som man sen kan bygga vidare på. En klassiskt dåligt exempel som ju är väldigt vanligt, jag vet inte hur det ser ut på era museer, men en audioguide, en sån här vanlig gammeldags. Man sätter på sig ett par hörlurar och så går jag och lyssnar på spår 72, för jag tittar på den här tavlan och så är du min kompis och så kan inte du avbryta mig för jag håller på att lyssna där, då stör du mig och då bryter vi all social interaktion mellan. Och det finns mycket forskning och så där på att folk gör det här som en social upplevelse. Man är på ett museum som en social upplevelse. Man är alltid där i en kontext. Det är väldigt få som åker runt och går helt ensamma på museum och inte har några vänner, varken hemma eller på museet. Utan de flesta har ju någon sorts no man is an island. Och då behöver man designa för det interpersonella. Hur blir det här socialt? Och det vi ser när vi tittar på museibesökare är att det sociala trumfar allting annat. Är man där med en grupp och en har tråkigt, då är det väldigt ofta det som faller ut slag för vad man gör sen. Har man en femåring med sig, då är det femåringen som bestämmer hur långt museibesöket är, liksom, punkt. Så att det sociala är en sån otroligt stark del av museibesöket, att man får liksom inte glömma bort det med sin design. Och det gäller ju även om man är där med en skolklass till exempel, att det, om någon tycker eller några blir tongivande att ja, men det här är ju tråkigt liksom, då blir det bara, alltså, men får man däremot en sorts så här, wow, nej, men det här var ju coolt och det här var häftigt och det här gillar vi liksom, då sprider sig ju det också. Men det sociala är ju också en tillgång. För det är ju också så att man kan utnyttja det faktum att folk har ett socialt kontext när de kommer till museet för att till exempel sprida upplevelsen till fler. Ja, nu pratar jag GIF-appen i alla fall, ja, väldigt kort. Men en av de apparna som har utvecklats i projektet är en app där man kan gå runt på ett museum och samla ihop till en virtuell gåva till någon hemmavid. Och vad som händer då är att de går runt och samlar ihop den här gåvan och sen så skickar man den per e-post till någon annan som då kan sitta och titta på sin egen telefon hemma eller gå tillbaka till museet och uppleva sen den på samma plats. Men poängen är att när du går runt och skapar gåvan, då tänker du inte bara på dig själv utan du tänker på någon annan också, och så ser du museet med nya ögon. Och det är det som folk berättar när de har gjort den här museiupplevelsen, är att det var som att besöka museet på nytt. Det var en helt ny upplevelse. Och där är det nu lite sådär när det gäller spel. Det knyts ju ofta ihop, vad en immersiv upplevelse och att uppleva någonting. Sen har vi hela det här med spel och gamification och sådär. Och ibland kopplas det ihop och ibland kopplas det inte ihop. Men att
ofta är det så att de som har den bakgrunden med själva speldesign eller VR-utveckling och så, de kommer ofta väldigt djupt rotade från spelindustrin som funkar på ett väldigt annat sätt än vad museivärlden gör. Och där är det väldigt viktigt att museet är väldigt drivande. Så här, men vad vill vi egentligen? Vad vill vi berätta? Vad vill vi säga? För att fastna i så här poängsamlande till exempel och sådana saker. Ja, men det gör ofta att man till exempel gör upplevelsen alldeles för fort. Man vill bara få fram den där informationen som man behövde för att jag ska klara det här. Så. Det som hon pratar om nu, det står på vår punkt här som varning för digitala speldesigners. De är snälla, jättetrevliga, absolut. Men det är bara bra att ha med det tänket. Så här, antingen om man, det kan vara svårt att jobba med in-house-kompetens, men att man ser till att man har en integrerad projektgrupp eller att de är involverade från ax till limpa hela vägen, att det finns det tänket med. Till exempel nu så gör vi ju Quest Room på Tekniska museet, alltså en typ av escape room-lösning där man då, det är en utställning där man då får följa en fiktiv berättelse för att lära sig om historisk kommunikationsteknik på olika sätt. Och det är ett äventyr och då är det väldigt så här, byggt på det sociala, men där är det också att de som har utvecklat det har suttit tillsammans. Det har varit folk från museet, det har varit forskare, det har varit de som faktiskt utvecklade den faktiska tekniken och sen har det varit konstnärer och rumsdesigner och alla har jobbat jättetätt. Bakgrund då från escape rooms. Yes, och ja. De jobbar jättetajt tillsammans så att det inte flyger iväg till något som, men det var inte det här vi ville säga, ja. Det var inte det här vi ville göra. Men det var ändå så att det uppstod saker när det kom på museet som de inte hade tänkt på, för de hade tänkt escape room. Men på museet så hade vi byggt det som en utmaning som man kunde gå in och lämna när man vill. Ett escape room låser man ju och sen så får man jobba fram under 30 minuter så mycket man klarar av. Och en sak som vi fick var att alla ville lösa alla utmaningarna. Så de höll på mycket, mycket längre med utmaningarna än vad escape room designers hade tänkt sig. Så det är alltid skillnad. När man kommer in med en bakgrund som designer och så försöker man göra någonting i museivärlden så brygger det inte alltid över. Så där är det viktigt att de världarna möts. Och det gäller ju, och är det en immersiv upplevelse om man ska göra, då är det jätteviktigt att det faktiskt finns också en tydlig historisk kontext så att det faktiskt blir korrekt, alltså autentiskt, den berättelsen man berättar, så att det inte blir så här, jag menar, om man tänker Historiska museet och ett spel om eller en immersiv upplevelse kring Vike, då är det ju viktigt att det verkligen hela vägen finns med trovärdighet i det man berättar, så att det också blir nu korrekt. Har vi bara tittat på just den här saken. Den går under vårterminen och vi har tittat på en allra, allra, allra första version av den här escape room-designen. Och det säger... Escape room är en sorts utmanings- gåtlösningsspel som är ett rum. Så du går in i det här rummet och så ska du lösa gåtor, och oftast så brukar gåtorna se ut så att till slut så hittar man nyckel och kan låsa upp och komma ut. Nu naturligtvis så funkar inte det av utrymningsskäl, så man kan ju alltid komma ut. Det blir jättedålig stämning annars. Men poängen med ett escape room är att du har begränsad tid. Oftast har du en halvtimme. Det är en jättebra design för de som kör de här, för de vet precis hur länge folk håller på. Och så när man har gjort den här halvtimmen så har man kanske klarat 60% eller 80% av pusslen. Och det berättas ju en berättelse ofta i det här, att det finns ett tema. Vi får fingrar här från Oskar som ska avrunda. Men vi ska bara en liten kort olika saker man kan göra. En annan sak som nu är att vi ska till Belgrad jag ska dit nästa vecka på Nationalmuseum. För där jobbar vi ett projekt där folk har fått lämna in föremål från andra världskriget som betytt mycket för deras familj i historier. Och sen har de 3D-skannat dem och sen har de ställt ut dem som inte med, går, berättelserna. Med berättelserna, så att man ställt ut de 3D-printade föremålen för att kunna så här, visa saker som inte kan visas normalt. Så att vi jobbar med massa olika tekniker för att skapa både immersiva upplevelser men också hybridupplevelser. Och vi vill göra mer grejer med alla. Vi vill sprida forskning. Om någon håller på med en designprocess, ska man göra något nytt, kontakta oss så kan vi dels hålla workshops och sådana saker, men också faktiskt vara med i processen och se hur gör man det här så bra som möjligt. För det känns jätteviktigt när det satsas massa resurser på den här typen av satsningar. Att man grundar dem på ett bra sätt. Och där har vi Riksantikvarieämbetet också. Och det är lite tråkigt att sitta och resa till Belgrad för att göra studier. Det skulle vara jätteroligt att göra mer studier i Sverige. Det är bra.
heter Karin Johansson och Annika Wern. Vi sitter på Uppsala universitet, så att jag kan ta min mejl. karin.johansson@im.uu.se. Det hade vi kunnat ha på en slide. Det hade vi kunnat ha på en slide. Det hade vi kunnat kosta på oss. Men nu fick ni se den här jättefina Försvarsmuseum-sliden väldigt länge istället. Tack så mycket, Annika och Karin. Och tack, ja. Ulf. Jag hoppas ni har fått en liten inblick i vad immersivitet kan innebära nu. Att ni får lite tankar om vad ni kan göra för egna projekt framöver. Och sådär. Nu tar vi en kort bensträckare och sen kommer Enter Mölndal alldeles strax.